God morgon! Ja, nu har vi kommit fram till påsk. Och påsk, det är lamm. Och vilken ört förknippar man med lammet? Jag tror vi alla vet. Det är rosmarin. Den här härliga rosmarinen med sina eteriska oljor i. När man gnider i den så och doftar så nästan man rysar. Rosmarin är ju en medelhavsväxt. Den övervintrar inte självklart i våra breddgrader. Fast jag har en rosmarin som har varit 17-18 år gammal ute 2,5-3 meter hög. Men den måste ha ett bra läge för att den ska kunna uppnå detta. Då pratar jag om ett söderläge, lite skydd. Den vill inte ha blåst på sig. En jord som är dränerad, ganska mager, vill inte ha mycket. Den är väldigt anspråkslös. Och den vill ha väldigt lite vatten. Det är nog bäst att ha rosmarin ändå i en kryka. En fin terrakottakryka och den rätta jorden. Och då får man komma ihåg att odlar man de här örterna som egentligen vill vara ute i en väldigt mager och inte så näringsrik jord. De kanske behöver lite mer näring när man odlar dem i kryka. Rosmarin är ju väldigt tacksam ört. Man kan laga en god måltid på så snabbt och enkelt sätt. Tänk bara de här rotsakerna, potatis, selleri, morötter, alla de här rotsakerna. Rosta i ugnen tillsammans med en god droppe olja och sen lägger man till rosmarin och sen har man mot slutet lite honung och lite balsamvinäger på så det blir nästan som en karamellisering och det är ju bara så otroligt gott och så enkelt och så serverar man antingen kött eller fisk eller man bara har det som en vegetarisk måltid. Rosmarins bästa kompis är ändå vitlöken. Det passar så otroligt bra tillsammans. Man mosar vitlök, man mosar den här rosmarinen tillsammans. Så där gnider det ihop så att den eteriska oljorna frigörs och vitlökens smak blandas. Sen kanske en droppe god olja, antingen raps eller oliv. Och sen balanserar man det hela med en droppe citron, lite citronskal och kanske eventuellt lite honung. Och då har man en fantastisk blandning faktiskt till att gnida över kött, över fisk. Eller varför inte en kålrot, en stekt härlig kålrot. Och efter en stressig dag så tar man med sig en rejäl kvist, slänger det i badkaret och sen hoppar man i. Det är väldigt avstressande faktiskt. Då ska ni ha en glad påsk och ska ni ha en stressfri påsk så glöm inte att ta med rosmarin till badet. Hej då, vi ses!